Vasaloppet är kanske den viktigaste tävlingen av alla ur ett rent samhälls- liksom, kulturellt perspektiv. Att Vasaloppet är så viktigt och så stort så att det känner jag att jag vill verkligen åka Vasaloppet. 9 mil är brutalt långt. Även för mig så är det långt. Och grejen nu med klassikerna är ju, känner jag mer att nu är det mer för att jag ska genomföra Vasaloppet. Liksom, slutföra min klassiker.